Du är en ny elev i klassen. Välkommen. En del av er känner John redan. Och han har några problem med att fatta hur vi pysslar med här. Välkommen hem. Jag har fått in en namnlista från elevkåren. De vill att John byter skola. Jag vill ju bara att det här ska vara en lugn plats. Ja, händer det någonting så måste vi ju naturligtvis agera. Vad gjorde du där ens? Sa du till hon att du såg mig? Varför slår du inte tillbaka? Varför? Jag vill inte vara ensam! Det var fel att låta dig flytta hem igen. Men du är hans pappa. Tyst! Ska du döda den också, eller? Älskar den här.